Godjul och mycket varmt välkommen till dagens video här på kanalen. Idag ska vi ta och titta vad Sabina får i sitt paket. Sabina, hon är mega kändis. Hon har varit med i Paradise Hotel. Och vem vill inte vara med i Paradise Hotel om inte själva sig tomten? Det hade varit underbart att gå in där och dricka tequila shots och dansa hula hula, och jag vet inte ens vad de gör, för jag har aldrig sett programmet. Men i alla fall, vi tar och kollar vad Sabina fick i sitt paket. Men bilen måste man faktiskt stänga av först innan man spelar in en video. Men det är okej att man inte har lärt sig det efter 5 år på YouTube, tycker jag. Okej. Så jag har fått en julklapp av P-Staffan-tomten. Och här är han. Jag har faktiskt känt honom, P-Staffan-tomten. Detta är tredje året som jag har varit tillräckligt snäll för att få hem en julklapp. Och jag ska ju läsa ett rim. Sen så ska jag öppna julklappen. Jag är så jävla taggad. Alltså, för att allting jag har fått av jultomten, jag fick förra året, fick jag sån här isgrejer, ni vet, som man kan göra is. Fan heter det? Ja, som är så Titanic-formade som man kan ha i sina drinkar och sånt. Och året innan det fick jag iPhone-mantar som jag fortfarande använder. Så jävla nice. Så jag har höga förväntningar på det här. Hoppas jag var tillräckligt snäll i år för att få något riktigt nice. Så, rimmet lyder följande. Använd dessa fram till vår, så slipper du få kalla tår. God jul. Alltså det första jag kommer att tänka på är typ strumpor. Men, alltså det här, så jävla stort paket. Och man känner, det känns nästan som, alltså, det hade varit svinbra med typ så här vad som helst egentligen. Jag har alltid skitkalla fötter faktiskt. Och tomten börjar lära känna mig. Nej, men jag tror verkligen att det är, alltså det känns som att de har en sula. Jag vet inte fan om jag tror att jag har fått ett par skor. Det hade varit jävligt givet. Så jag skulle gissa på ett par tofflor. Tofflor använder man väl mest liksom under vintern och så. Det gör jag i alla fall. Jag använder det, alltså på sommaren och så går jag ofta bara runt liksom hemma i strumpor. Så jag undrar om inte detta typ är ett par tofflor som man har. Vad tror ni? Får jag öppna? Ska jag öppna? Okej, men jag gissar i alla fall på ett par tofflor, typ. Något sånt. Alltså, detta är så nice! Men vad? Fy fan, vad coola! Titta, det ser ut som typ Converse, fast det är liksom sådana som man har inne. Men alltså det här. Nej, de är rosa. Jag dör. Fy fan vad nice. Jag måste testa dem. Nej men gud, det var massa saker här i. Alltså, jag dör, fy fan vad bra. Det här är ju så jävla nice ju. Vilken? Oh, gud vad mjuka de var. Jag dör. Alltså de här är ju jävligt bra. Alltså bästa. Nej men gud, vänta, jag måste visa er. Hur fan ska det gå till? Förlåt för röran här i bakgrunden. Alltså titta, de, alltså grejen är att de är ju typ snygga. Fy fan vad nice, alltså. Tusen tack. P, Staffan. Jag vet vad P står för, hör du. Gud, alltså nu kommer jag inte ta med de här, kan jag ju säga. Tusen tack och god jul på dig.
Jag hoppas att vi ses igen nästa år. Så måste jag faktiskt göra även om det är på din kanal. Ja. Gud, vad fina va? Ja. Kan ni tänka er, tomten har ju också sådana fina. Det är nästan som att det vore årets julklapp eller någonting sånt. Ja, kan ni tänka er, om ni inte har köpt sådana till er nära och kära. Ja, då har ni köpt fel. Aja baja för det. Då får ni inga klappar tillbaka. Men, vi tar och lyssnar på ett rim. Och kollar om det kan vara en bra rim idag. Hej och väldigt välkommen till rimstigan igen. Du som ofta brukar sitta på en potta. Här får du en Samsung S8. Det är ju jättebra rim. Det är ju jättebra liksom klapp man kan få. Tycker jag i alla fall. Att det är bra rim alltså. Det var ett ganska bra rim faktiskt. Men vill ni se Sabinas kanal? Ja, den är ju på den sidan. Vad håller ni på med? Varför har ni inte klickat den? Och ja, om ni vill bli sådär subscribers, ja, då trycker ni bara där. Ha en god jul, vet jag.